Det finns två typer folk, den ena är all de andra och den andra är med. Jo, och spinner runt sig och tar alla med sig, men den spinner bara runt mig. Om det går med hovet högt, går med hovet lågt, går ingen med mig. Alla ser på varandra och älskar varandra, men ingen ser mig. Och jag fann ingen svar som har varken tid eller plats. Men ner går det ner, ner till fanden med 20 mil steg. Det finns två typer av folk, den ena är all de andra och den andra är med. Jo, och spinner hon sig och tar men det spinner bara runt mig. Det var du som ville ha. Folk, yeah.